problem just med de här fasta situationerna. Då har vi sett ett par exempel på under säsongen. Hellström måttar in frisparken under publikens burop. Här kommer den. Den är bra skruvad. Och det är ett mål, Gävle. Och den tar ju på en Djurgårdsspelare och in i mål. Frågan är om det inte är ett självmål. Frågan är om det inte är ett självmål. Jag är lite osäker, måste jag erkänna. Här kommer frisparken. Ja då. Det är ett självmål från Djurgården. Är det Toivio som är på den där? Ja då. Det är lagkaptenen Toivio som följer med sin bevakning där. När Jakob Orlov går mot bollen och det är Toivio. Och det är två spelare hit och det är Chipsa och det är hörna. Djurgården prenumererar på hörner. Samtidigt som Chipsa, som ju faktiskt har ett litet jordbruk i Ghana. Inte så dåligt heller faktiskt. Kan upplysa mer om det som en stund. Han fixar gräset. Här är Broberg som får skottchansen. Han tar ju ett avslut också. Och det är kvitterat. Ricardo Santos. Till 1-1. I hörna nummer 7. Den här gången kunde Gävle inte stå emot. Ricardo Santos, hans andra allsvenska mål för Djurgården. Och naturligtvis kommer det ju på en boll som spelas in i huvudhöjd. Titta där, en nickskarv och Santos är där. Han har bara gjort nickmål för Djurgården, men det är just därför man vill ha en sån spelare som är stark på huvudet. Och Hugosson kommer liksom inte åt Santos som tar ett steg ut.